Du lyssnar på avsnitt 33 av Anime Radion med mig, Iggy Hägg Jönsson, tänkte jag säga. Ja, vi har en timme efter alla dessa år faktiskt tagit slag i saken och gift oss. Hur känns det, Iggy? Jag trivs ju i vårt nya hem. Nej, faktum är att om jag vill gifta mig med någon så är det med vår nästa gäst. Ja, jag tror att det är tredje gången som jag har äran att vara med i Anime Radion. Tim Davidsson. Tim Filip. Och till sist... Thomas Antila, som vanligt tänkte jag säga, men jag var inte med förra veckan som ni hörde. Nej, precis. Men vi fick ju förstärkning nu också, tack vare Tim. Och i det här avsnittet ska vi prata om Osamu Dezakis. Nej, det ska vi inte. Vad ska vi prata om egentligen, Tim? Nu ska vi se. Det är 1,5 år sedan drygt sedan jag sist var med. Men jag har lyssnat på det avsnittet nyligen, det var ett väldigt bra avsnitt. Ja, jag har faktiskt börjat lyssna på backloggen själv. Jag tror jag är framme vid avsnitt 15 vid det här laget. Så att jag är snart klar med hälften. Vad har hänt i ditt liv sedan du var med i Anime Radio förra gången? Ja, vad har hänt? Jag har varit i Japan och kommit hem. Jag har tagit en magisterexamen och är på väg att flytta till Göteborg. Och jag har sett... Har du sett någon anime? Ja, kanske ett avsnitt, kanske två? Jag har sett... Jag ser ju regelbundet 4 timmar om dagen. när jag håller schema, vilket inte alltid händer. Men det har varit lite dåligt de senaste dagarna. Jag ska ärligt talat erkänna att jag tror att jag introducerade mitt projekt att se all anime som finns. Jag hörde gott med det. För det är väl det första avsnittet du var med så presenterade du det. Ja, precis. Och du har väl en karta hemma där du så här flyttar fram en liten så här häst varje dag för att se hur långt du har kommit på den här skalan med alla 1,000 animer som gjorts. Ja, alltså, ärligt talat så har jag ingen karta, men däremot har jag vissa listor som jag bockar av. Jag kan ju säga att när det gäller TV-animusen från 2000 till 2010 så har jag faktiskt nu en lista på ungefär 50 titlar som jag inte har sett. Jag har alltså sett allt det övriga, vilket är ungefär 2,000 olika tv-serier. Och jag ska erkänna att det börjar bli lite tröttsamt. Det finns vissa serier som jag gärna skulle liksom sluta se på. Naruto börjar bli väldigt dryg att följa. One Piece har varit väldigt dryg att följa. Alltså just saker som pågår i... Jag har ju hört att Naruto blir riktigt bra först efter avsnitt 103. Ja, jo, alltså visst, den har ju sina stunder. Men alltså det börjar bli lite tröttsamt att följa samma serie år ut och år in. Och jag försöker hitta någon ny modell där jag kan säga att har jag sett 10% eller 20% av en serie så får det räcka. Men visst ser man mycket kul ändå om man väljer att strukturera sin dag kring att se på anime. Men det tar ju lite tid, tyvärr. Vad är det sämsta du har sett under det här 1,5 året? Ja, nej, stryker förresten. Jag vill inte prata om det. Vi pratade om det igår. Den är så dålig så jag vill inte prata om det. Jag tänkte just komma in på den. Vi talar väl om det här underverket som gjorts i vad, 100 avsnitt? Nej, vi pratar inte om det. Nej, precis. Nej, vad är veckans tema att du börjar med? Veckans tema är en fantastisk tv-serie på drygt 100 avsnitt som heter Mechamote Incho. Nej, snälla, jag åker inte. Men alltså, där har ni en kär lyssnare. Ja, men alltså det... Jag är benägen att hålla med Tim. Det finns mycket som är bättre än Mechamote Incho. Det finns väldigt lite som är sämre. Ja, nej, alltså, vi kan väl... Alltså, det var verkligen... Nu ska vi se, den började gå på våren 2009. Det var alltså samtidigt som Keion började gå. Det var samtidigt som den här andra säsongen av Haruhi började gå. Jag tror att Fullmetal Alchemist, den här nya säsongen, eller snarare remaken, rebooten, började också gå våren 2009. Men alla dessa föll i glömskan när Mechamote Incho kom, började klockan 9:30 på Fuji TV. Ja, nej, alltså det var så... Alltså det värsta är att det är någon slags... Det är ju det att den är helt gjord med CG... Inte helt gjord med CG-animation, men det är en sån här... ambitiöst försök att spara pengar
I med, alltså, jag tror att huvudproblemet är att målgruppen är ju överhuvudtaget inte, alltså det, den normen för, så här, för flickan med, för, riktat till 10-åringar är ju att även vuxna anime-fans ska kunna ha någon slags glädje av det. Tittar man på målgruppen för Preacher och så vidare, så för Shugokara och så vidare, så kan ju vuxna fans uppskatta dessa. Men nu handlar det om en serie som gjort så totalt utan dessa ambitioner. Alltså, det finns ingen som helst intresse av att på något vis försöka göra vuxna anime-fans intresserade. Och det gör att det blir, vad ska man säga liksom, det är så nära man kan komma sig James Bond Junior i form av japansk anime. Det är full seg i hela vägen. Alla skådespelarna är så amatörer, debutanter eller så tonårsidoler. Och det är helt vidrigt upplägg liksom. Det känns inte som man tittar på anime. Och jag vill helst bara låta den förfalla i glömska. Jag blev väldigt lättad när Takara Tomys nya leksaksatsning som heter Aurora Dream Pretty Rhythm började gå nu till våren. Och det märks väldigt tydligt att de vet precis vilka deras två målgrupper är. De riktar sig både till vuxna anime-fans och till barn, och därför så blir det bra. Och det var väldigt skönt att se att det var att Mechamoto Incho, den etablerade liksom ingen trend direkt. Jag hoppas den floppade fruktansvärt. Den blev det 100 avsnitt så uppenbarligen. Ja, vilken flopp alltså. Ja. De hade hoppats att det skulle bli en långkörare. Ja, så alltså egentligen så tror jag att för den här sortens serie så är 100 avsnitt ganska långt. Shugokara blev ju en jättesuccé, den blev ändå bara 150. Ja, jo, det är sant. Preacher har ju hängt med väldigt länge nu, men där har de ju en ny serie varje år i princip. Och den talar jag mycket äldre om. Nya Preacher-säsongen för övrigt som började i... Det skulle med Preacher, den är alltid lite usynk med övrigt tv-anime, så att den går väl 6 veckor ungefär före den övriga anime-säsongen. Så att men nya säsongen är precis som den förra faktiskt väldigt, väldigt bra. Jag tror att det kan vi kanske göra till så här, veckans tema. Vi kan den är snyggare, inte sant? Ja, jo det är sant. Hardcatch var ganska så här, tekniskt enkel. Och det behöver inte vara någon jättestor nackdel det. Men det var en viss nackdel i fallet Bijoujo Senshi eller just det magisk flick-anime. Ja, jo, det är sant. Alltså, förvandlingsscenerna är ju lite så här viktiga. Och det ska se liksom rimligt snyggt ut när de slåss. Och det beror lite på också hur pass stor fokus är det på att de slåss. För att ta ett forntida exempel. Sailor Moon är ju väldigt fokuserad på att de slåss. Det är en ganska stor grej i scenen. Det är huvudhandlingen är liksom det. Och kombinerat med det faktum att vissa säsonger är inte speciellt vackra är ett tyvärr ganska stort minus. Men Sweet Preacher som går just nu är faktiskt väldigt lyckad på det temat. Den har fruktansvärt snygga, ja, den har en snygg förvandlingsscen som jag kan titta på väldigt många gånger om utan att tröttna. En och en halv minut lång förvandlingsscen. Ja, jo, precis. Och den är fortfarande lika kul varje gång. Förhoppningsvis byter de ut den innan man hinner tröttna. Berätta handlingen. Handlingen, nu ska vi se. Ja, handlingen kretsar i vanlig ordning kring två flickor som går i samma skola och förvandlas till Preacher och slåss mot ondskan. Det var vad du sa till mig också, jag fick inte ut så mycket av det. Ja, precis. Men i vanlig ordning så eller snarare kanske lite ovanlig ordning så tror jag att de har någon slags plan för hur de planerar liksom varje Preacher-säsong. För att det går ju liksom, man kan nästan urskilja någon slags cykel. Man kan urskilja någon så här, att de sitter på ett möte i ett så här stort mötesrum, ett långt bord där det finns representanter för alla inblandade, Bandai, Toei, TV-bolaget, reklammäkaren, animationspersonalen och så säger så här, vad har vi för kravspecifikation? Här ska några tjejer som slås mot ondskan och förvandlar sig. Ja, förmodligen har de en representant för Toys R Us på sina möten också. Jag kan också ha en vision om det. Det en man ställer sig upp och säger, kära medarbetare, jag har en stor vision för den här säsongen av Precure. Jag vill tjäna fruktansvärda mängder pengar. Hur gör vi? Ja. De har ju... Det har ju alltid varit... åtminstone sen... Ja, alltså jag anar väl att... Man har en liten... Att Toy har en liten... någon slags cykelplan. För att första säsongen var riktat till en ganska ung publik. Ja, serien blev så att säga lite cykelmässigt mer seriös, lite mer riktad till lite äldre publik. Alltså de gick från en målgrupp som var kanske 8-9 till en som var kanske 10-12 eller 13 till och med.
Och sen någonstans runt Hardcatch så bröt man väl kanske med den trenden och började rikta sin ting kanske lite yngre publik igen. Och den här uppdelningen är inte helt oproblematisk, men man kan ändå säga att Sweet Preacher är förmodligen en av dem som är riktad till en lite äldre publik. Och det som är väldigt kul är att de gör väldigt många försök att bryta många sådana här konventioner i serier. Det är exempelvis att båda flickorna är bästa vänner från första början, för det är de inte alls. De är ovänner och typ bråkar ganska ordentligt. Så att de är... Serien har ju gått nu sedan 2000, nu ska vi se. 7 år är det sedan 2003. 2004 tror jag, första säsongen. Jo. Men den är ju i vilket fall, liksom, konceptet är ju ganska moget och den konventionen är väldigt etablerad. Så att det blir väldigt roligt när de bryter mot dem. Och framförallt så har de kanske gjort upp till slut med det som var alltså den stora utnötningsfaktorn. Det som gjorde att man kanske tröttnade efter ett tag, nämligen att man alla avsnitt där uppe kring samma formel. Nu är det ju serien så att säga ordentligt skriven för att faktiskt ha en kontinuerlig handling som rör på sig i varje avsnitt. Och den har ju gått nu, vad är det, 16-17 avsnitt på tv i skrivande, eller snarare i talande stund. Och den rör sig kontinuerligt liksom framåt. Så att den är faktiskt mycket. Jag tror att den är, ska man se en av dem, jag ska inte säga en att det är bästa serien hittills. För att det är fortfarande mycket som är oklart. Den kan fortfarande falla platt i marken, tror jag. Men den är framförallt kanske det största styrka i hur de har kommit bort från den här formelmässiga veckans monster dyker upp och får spö och sen så är det slut. Utan handlingen rör sig verkligen framåt i varje avsnitt. Så att den får, alltså på preview-skalan så tror jag att den får så att säga 5 av 5. Det kommer utan tvekan vara en av de 3 bästa preview-serierna. Nu kanske det är inte så svårt att vara av totalt 7 stycken, men jag är djupt imponerad hittills och det ska bli väldigt kul att fortsätta följa serien. Men tänker man efter så är 7 år en fruktansvärt lång livscykel för en magisk flickserie. Sailor Moon höll i 5 år, Doremi tror jag höll i 5 år. Jo absolut, alltså det är väl förmodligen någon slags rekord. Men så ska man komma ihåg att det är ju egentligen olika serier som visserligen har samma grundkoncept men som har olika huvudpersoner och olika teman. Så att det finns men väldigt mycket utrymme för det. Det enda som återkommer är alltså just att man förvandlas till Precure och det betyder inte så mycket egentligen. Nej, egentligen inte. Precis. De är ju oftast 2 stycken liksom, att de är en duo av 2 stycken, men de har ju varit en grupp på 5 stycken i Precure 5. Och sen så återförenas de i de här filmerna. Ja, precis. Det finns ju nu en andra film, jag tror att det är en tredje film på väg, som är så att säga All-Stars-filmer, Precure Deluxe All-Stars, där alla Precure-karaktärer från alla tidigare tv-serier är med samtidigt. Eftersom detta är filmen gjord av Toei för en barnpublik så är de bara 1 timme långa. Och eftersom det är ungefär 33 huvudpersoner med så består hälften av filmen av en förvandlingsscen. Jo, alltså ibland så latar de sig och jag tror att i första filmen så latar de sig att de splittar upp sig, liksom, bilden i 18 rutor och sen så förvandlar de sig 18 stycken åt gången. Desaki. Ja, det blir väldigt speciellt att se på. Men visst, alltså det som har hängt med kontinuerligt är ju att de har ju alltid liksom någon alltså det är ju samtidigt en sån här etablerad konvention att de har alltid en leksak de förvandlar sig med. Och nu ska vi se, det var en mobiltelefon i den första serien. Det var någon form av så här kortläsare i den andra serien, typ som man säger. Där man precis drog. Som Digimon. Ja, precis. Jo, exakt som Digimon faktiskt. Nu ska vi se här. Precure 5, vad hade de där? Jag tror att de hade någon form av förvandlingspenna faktiskt. Precis som i Sailor Moon. Hardcatch så har de väl en parfymflaska. Ja. Och vad är det de har i så här Sweet Precure? Det är någon form av byggsatsmodulgrej. Ja, alltså det måste vara ett instrument någon sorts. Ja, jag tänker också det. Det är någon sån här lerjök där man har så här utbytbara munstycken och så blåser man i så att det låter annorlunda. Jag tror att det enda sättet att ta reda på vad det egentligen är att köpa, liksom gå till Toys R Us och köpa leksaken och se egentligen vad det är de använder. Men fortfarande som man har betraktat så är Precure fortfarande väldigt kul att se. Jag vet att det finns de som tycker att den enda riktiga anime som görs idag är Precure. Och det kanske är att ta i lite grann. Men vad jag tror de som gör sådana uttalen menar med det är att det är en anime som inte i första hand är gjord för vuxna människor specialintresserade av anime. Utan det är en anime som är gjord för barn som vuxna människor som är special. En TV-manga. Ja, nej, men det är en anime som barn kan ha kul med och vuxna som är specialintresserade av anime kan ha kul med. Det är väl dessutom en av få anime som är en originalproduktion som anime och inte bygger på ett spel, manga eller visual novel. Jo, precis. Det finns ju en det går ju en manga serialisering också i
exakt i vilka tidningar det går, men det är sant att det är en originalproduktion. Men för det har vi diskuterat tidigare, att det är väldigt få anime nu för den som är originalproduktioner för anime. Det bygger väldigt ofta på en adaption av någonting. Jo, precis. Alltså namnet bakom alla prequel-serier är ju Tōdō Izumi. Och som också är samma person som är creditad som originalfattare till Dorimi. Och om jag har förstått den där saken rätt så är det precis som Yadate Hajime på Sunrise. Alltså det är en kollektiv pseudonym för alltså en lång rad manusförfattare som alla jobbar på Toei. Så att det är en originalproduktion. Och det är ju en ganska... idag måste jag säga det är väl en ganska ovanligt fall av att faktiskt ha animehus internt liksom ta fram och göra egna koncept. När jag tänker efter har ju Sunrise varit väldigt tillbakadragna de senaste åren. Jag försöker minnas sist de gjorde en egen så att säga in-house-produktion på sin så att säga sitt egna manus. Code Geass. Jo, absolut, det är sant. Det är, nu ska vi se, 2007-2008 som andra serien gick. Den blev ju fruktansvärt framgångsrik så att deras Gundam tystnad... 00. Jo också. Men det är också faktiskt nu några år sedan. År sedan i alla fall. Det kommer en ny Gundam nu. Eller så här, nästa säsong eller någonting. Okej, jo. Jo, jag vet att det blir 00... nu ska vi se. 00-långfilmen kom ju 2009 om jag minns rätt. Men det är sant, det har varit lite tyst. Men jag måste säga att Sunrise har ju haft en alltså har ju varit väldigt stabila när det gäller att producera hits. Och har ju alltid varit ganska så att säga, känsliga för liksom vilka för vad det är som säljer. De har varit väldigt liksom på ett lite annat sätt än Toei så har de liksom förmått att tilltala en bred publik. Och lyckats att liksom attrahera både de har lyckats attrahera liksom anime-intresserade av som är både äldre och som är yngre, som är både män och kvinnor. Så att det är alltid intressant att se vad de gör härnäst. Nej. Ja, jag tyckte Code Geass var fruktansvärt bra, men jag kan förstå att de är ju väldigt flexibla och de är väldigt så att säga, känsliga för vad som är i tiden just nu. Och man kan ju tycka att den här känsligheten, den här trendkänsligheten är lite ängslig och lite orolig och att man skulle uppskatta om de var lite mer konsekventa i det de gjorde. Jag tycker de kan göra robotserier, det är de rätt bra på. Ja. Men de har inte varit så bra på att producera robotserier på sista tiden som inte heter Gundam någonting. Jo, ja, det har... som liksom lyckas att inte tillfredsställa de som gillar Gundam heller. Vilken studio var det som gjorde Star Driver? Bones, Sebek, vem vet? Mikrofonen, jag tror det var Bones faktiskt. Som jag måste erkänna att jag slutade kolla på Star Driver runt avsnitt... Det har varit 10, 11, 12. Och det var ändå, måste jag säga, en av... Kanske inte... Då gjorde jag rätt som slut efter avsnitt 2. Okej. Ja, jag känner väl personligen att det där var nog en av höstens... Om inte, ja, åtminstone bland topp 5 anime som gick i höstas. Som i övrigt var en ganska torr säsong i min mening. Var det någon mer som såg den? Min kompis Lisa såg hela serien. Hon stormyste genom hela. Alltså. Och Simon Lundström har hört, han är också förtjust i den. Alltså jag fick, och jag var nog inte ensam om att få lite vibbar från Shoujo Kakumyutena när jag såg den. Nähä. Den har, ja precis, den har ju väldigt så här, lik koncept och det var ju lite, jag tror att jag har kanske sett 10-tal avsnitt och jag borde definitivt ha kollat klart på den. Men överlag så har som sagt, jag vill säga att höstsäsongen var ganska torr i höstas. Däremot vårsäsongen har ju bjudit på lite mer roligt. Men jag får tänka lite så ska jag se om jag kan sätta ihop en topp 5-lista på det som har börjat nu i våras. Alltså det som just nu är uppe i avsnitt 8-9 ungefär. Du får tänka på det medan vi spelar en låt. Tim, vilken är din favorit-opening av alla vårens anime-låtar? Av alla vårens anime-låtar, nu får jag tänka lite där. Det är ganska uppenbart Scarlet Knight med Mizuki Nana som är openingen till Dog Days. We'll be right back.
Ja, vi hörde Scarlet Knight med Miss Ginanna som är öppning till Almond Dog Days som började i april och är nu ute i ungefär 9 avsnitt. Glöm inte att låten dessutom är skriven av Elements Garden, som alla animelåtar. Som alla animelåtar som Tim gillar. Ja, jo, det är sant. Alltså, det kan ju vara, en liten förklaring kan vara på sin plats. Alltså, Elements Garden är ju en form av, vad ska vi säga, musikskriva liksom kollektiv som... Lite som Brill Building. Ja, nej men alltså det är lite grann också som Toy och som Sunrise kollektiva pseudonymer. Att det är 20-30 låtskrivare bakom. Så att de jobbar med väldigt mycket med spelmusik, de jobbar väldigt mycket med animemusik. Och de har väl också som sagt lyckats knyta ett par ganska populära artister, eller artister som blivit populära med tiden. Miss Ginanna fick väl sin stora break runt 2004 när Nano har blivit populär. Och har blivit våldsam. Hon var ju redan innan dess, så att säga, en av deras artister, eller som sjöng deras låtar. Så att, om jag minns rätt. Alltså, ursäkta lite, men hur kan det vara 30 låtskrivare och också dåliga texter? Alla ja. Med musik har ju typ samma text. Ja. Jag vet alltså inte om det är någon som skriver texten. Jag vet inte om det är de som gör musiken. Exakt sen hur liksom konstellationerna ser ut för liksom för varje enskilt låtalbum har jag inte sin jättemycket. Jag tror det måste ju vara så att det är någon sån här databas med folk, typ så okej, nu tar vi den här och den här. Kan inte tänka mig att det är så 30 personer kommer på, vi ska ha en tjej som sjunger lite hes. Alltså jag blir oerhört imponerad av Dog Days. Den liksom den utmanar alla våra föreställningar om hur anime
bör vara. Alltså, den bryter konventionen. Jag såg på ett viktigt jag såg sätt. Openingen nu. Den har bytt ut kattflickor mot hundflickor. Alltså jag såg openingen nu och jag tänkte bara liksom att min spontana reaktion när jag såg den här fantastiska openingen var att bara slänga ut er från min lägenhet och bara så här, sätta mig och trycka alla avsnitt av Dog Days hela natten. Skita i och jobba imorgon och bara liksom bara så här, du vet. Det var så fantastiskt, den innehöll allt. Hon är en rödhårig Meganeco-tjej, en rosahårig Neko-mimmi, någon jävla snubbe. Det innehöll så här chocobos. 10 mig då. Ja, jo, ska man vara petig så har den rosahåriga tjejen hundöron. Men det är inte så viktigt. Nej, alltså jag förstår precis vad ni menar. Men det är det som är så revolutionerande. Det är hundöron istället. Att ingen tänkt på det förut. Ja, jo. Men egentligen så är det hundar som slåss mot katter eller något. Men man får inte glömma att det finns en slags, det är klart att det finns en slags ängslighet även i animeindustrin att man håller sig gärna till konventionen. Även i animeindustrin. Det animeindustrin är väl uppbyggd kring så här. Och då det är databasteorin som Asuma har. Det här är ju verkligen en av de bästa exemplen på det. Jo precis. Det är kanske ett bra exempel på det, men man får inte komma ihåg att det är ju faktiskt också vad alltså om publiken inte, man får ju också komma ihåg att vad som skiljer kanske animeindustrin från kommersiell TV exempelvis, det är att animeindustrin är väldigt uppbyggd kring DVD-försäljning. En TV-serie som säljer 30 000 exemplar på DVD och Blu-ray är en stor framgång och får förmodligen en uppföljare serie. Och jag tror inte liksom kommersiella tv-program säljer på, eller det finns någon som säljer på DVD, men då är det så här HBO liksom producerade liksom tv-serier som förmodligen inte täcker sin budget på det. Därför är det så praktiskt att man kollar på japanska topplistan, för då är det inte topplistan för anime, det är topplistan. Så man ser ibland att det smyger in lite filmer mellan typ så här Dog Days DVD 8, och det är skrämmande låga siffror också på det där. Vad de säljer. Man tycker att det borde vara typ så 1 miljard. Men de säljer ju bara 10 000 någonting. Antla, skulle du köpa DVD 8 av Dog Days? Alltså om jag bodde i Japan eller japansk lön, så för de är ju dyra för oss sett eftersom det kostar typ 8 000 yen eller något sånt. För Dog Days har ju 2 avsnitt. Så det blir dyrt om man ska vara Simma Lundström och importera allt skit. Men ja, jag vet inte om jag gillar Dog Days, skulle jag köpa den. Inge, skulle du ta emot volym 8 av Dog Days om du fick den gratis? Det skulle bero på om jag kunde se Dog Days på TV eller inte. Ja, alltså jag är väl en av de personer som köper anime på DVD. I den mån jag förmår. Och det är klart att det får ju liksom mer och mer naturen av. Det är det enda som hindrar dig från att se all anime i världen. Det är dyrt att köpa 4 timmar anime om dagen. Jo, men man får vara solidarisk liksom. Jag köpte iPhone-appen av Harry. Och då är det ett jävla så här memory-spel. Vad heter det? Ett pussel. Jättetråkigt. Den kostar 15 spel. Nej, men det är typ så här, vad fan heter det så här? Man flyttar brickor. Tic-tac, ja, det är ett 15 spel. Ja. Men den kostade $2. Det var lite så här, det här kommer inte vara roligt. Och jag kommer inte orka spela klart. Och det har jag inte gjort. Men jag kände det så här, nej, men jag måste visa dem som du har måste, licens. Du måste visa Kadokawa att de kan göra vad som helst, trycka Harry på det och tjäna pengar. Nej, på men, det. Alltså det finns ju inga anime-spel i väst på iPhone Store, App Store. Så man måste visa dem att det går att tjäna pengar på nördar så att de inte går under. Ja, det är exakt vad man ska visa dem, att vi är så dumma så vi köper ett Harry-spel som är... Jo, men amerikanska industrin har ju gått under för att det är ingen som köper. Ja. Och det är väldigt synd, för då blir bara fansubbarna som styr. Ja, det ska göra. Om alternativet är ett land där man måste betala $2 för ett uselt 15-spel med Harry, så ja, låt dem bestämma. När jag köpte det är så synd om Kadokawa. Tänk om de går under. Det är så här, deras lilla ideellt drivna företag. Ja, alltså man ska ju komma ihåg att de kommer ju inte gå under, de kommer inte sluta så att säga producera serier förmodligen. Alltså det som är kanske utmärkande för Japan, eller kanske den största skillnaden mellan anime-fandom i Japan och, eller jag ska inte säga att det är den största skillnaden, men vad som ändå är en viktig skillnad mellan anime-fandom i Japan och utanför Japan är ju att väldigt mycket verksamhet i Japan är ju kommersiellt driven på ett sätt som det inte är utomlands. Det vill säga att det finns alltså rent kommersiella events, det finns rent kommersiella konserter, det finns rent kommersiella, ja, det görs givetvis enorma kollektivtrafikföretag. Ja, nej, men alltså det finns EV-bolag. Jo, men alltså animeindustrin är ju i grund och botten kommersiell verksamhet.
Och det kommer liksom inte produceras med statliga bidrag om ingen köper det. Och om inte vuxenörda köper det, ja, då får man riktigt in sig på en annan målgrupp. Så att, och det är klart att vad ska man säga, nu... Som Dog Day som har riktat in sig på en helt annan målgrupp än vuxna nördar. Ja, nej, inte riktigt. Den är ju där och konkurrerar med Pretty Cure 9 på lördagar. Ja, alltså det är rätt kul, om det är lite sidorelaterat, är det ju faktum att, alltså, tittar man egentligen på innehållet och jämför de här två serierna egentligen, så är det väldigt svårt att se någon skillnad längre. Liksom. Det ena ser ut som en barnserie, men är en serie för vuxna om vi inte ser det. Det andra är en barnserie, men ja, alltså det blir väldigt svårt att se skillnad vad som är gjort för barn och vad som är vuxna längre. Jag såg ju lite med Nanha. Jo, det är svårt egentligen att fatta varför den går efter 12, Pretty Cure går 9. Jo, och på så sätt är det väldigt kul att jag ska inte vara bombsäker, men jag tror inte Dog Day kommer överträffa Nanoha, för att den är väldigt lik, så att säga. Det är väldigt tydligt att de försöker återanvända, om inte konceptet så mycket liksom av det visuella. De försöker... För mig så dör den omedelbart, eftersom ett, jag tycker inte om korsningar mellan djur och människor, det strider mot Herrens vilja. Två, jag tycker inte om fantasy. Jag tycker särskilt inte om japansk fantasy. Det strider också mot Herrens vilja. Ja. Det var nog tredje också, men jag minns inte. Jag tycker japansk fantasy, det är typ grunden i 2D-komplexet. För det är inte bara tecknade tjejer med rosa hår. Det är dessutom fantasyklänningar. Och de går runt med så här kort kjolets svärd. Det är fantastiskt. Ja, men det som saknas när japaner gör fantasy, det är att det saknas hela här basen, liksom stommen som kommer av att man faktiskt står med åtminstone ena foten i den europeiska kulturen. Och därmed, fantasy är ju bara en tänk-om-variant på europeisk medeltid. Ja. Och så blir det istället så här, ser ut som ett tv-spel när japanerna gör det. Jo, men det är så fantastiskt, för att man kanske kommer kunna hitta en tjej som är som en mangafigur. Man kommer aldrig hitta en tjej som är som en fantasy-mangafigur. Nu är så här långa öron, långt rosa hår och så här pratar jättekonstigt och åkallar magi. Det är jättekult. Nej. Ja, men alltså personligen för mig, jag håller med Thomas. Alltså visst ser det ut som tv-spel, men det är ju hela poängen att det ska se ut som tv-spel. Nej, jag skulle nog säga att det är just problemet att fantasy ska handla om orker, troll, alver och annat sånt där, Tolkien och Tolkien-aktigt, en Lunania-aktigt. Ja, det ska inte vara så att man stoppar in tjejer som kommer ur ett sådär PC-98-spel som egentligen utspelas på en skolgård. Det ska inte vara så att Tolkien Maker Memorial-figurer utplacerade i en fantasyvärld som saknar allt bruna och jordfärgad utan allt grönt och blänker. Ja, okej. Okay, alltså, det kan inte behöva vara så, men om vi tar något som står däremellan då, om vi tar Fantasy Star till Master System och Sega Mega Drive. Där har du men det är ju fantasy science fiction. Det är en helt egen genre som Ja, förvisso. Fantasy Star är science fiction. Men om vi tar... Jag gillar ju faktiskt... Jag gillar tanken på japansk fantasy väldigt mycket. Gillar ju tanken... Det är som en RPG. Så jag har en sentimentala drömmen om RPG. Så att så här, ungefär en gång varje månad så får jag en så här... En lite som en jag kan tänka mig heroin-abstinens blandat med liksom ångest och mindervärdeskomplex för att säga, oh, fan, jag måste spela RPG, så fan, shit, den japanska fantasy grejen och liksom bara, du bara flimrar så här screenshot från så här Tales of Eternia framför mig och bara så här, fan, jag vill in i den här gröna världen med så här, med så här tjej med stora svärd, så här, hela bilden av japansk fantasy. Jag tror inte det har någonting med heroin att göra. Jag tror att du snarare är som en 45-årig kontorstjänsteman som tänker några gånger i månaden, jag måste skaffa en Harley Davidson, så flimrar bilder ur Easy Rider för honom. Men det är så fantastiskt, för det är den roliga, perfekta världen. Det är ju verkligen eskapism så det sprängs. Det är därför jag gillar Pokémon, för det verkar så jävla trevligt att bo i den världen. Otroligt trevligt. Bara gå omkring och samla på massa snällingar. Ja, allting är jättegrönt och jättetrevligt. Det finns inga problem. Ja, men Pokémon är inget problem, för Pokémon har inga ambitioner att vara fantasy. Ja, men har den här ambitioner att vara fantasy som vi menar fantasy? Ja, tydligen. För jag menar, det finns ju fantasy som västerländsk fantasy, till exempel Berserk. Berserk är faktiskt bra, just för att den inte bara har de här tv-spelsfärgerna, utan den är liksom blodig. Berserk är väldigt... Det är en RPG-genre, alltså jag tycker det där är en egen genre. Det är som att snacka om, det är lite som att, ja, men, när man importerar någonting
så blir det först bara en kopia, men sen blir det någonting eget. Så jag tycker att det här bygger på liksom snarare, jag tror inte de försöker inte göra Tolkien eller C.S. Lewis, utan de försöker, de snarare så här, det här bygger snarare på liksom Final Fantasy och Dragon Quest, jo, och Tales of Eternia och Ys och Lunar-spelen etc. Hela den estetiken liksom. Jo, absolut. Den 90-tals RPG-estetiken. Jo, alltså den här utvecklingen är ganska, ganska lätt att se. För att om man bara går tillbaks till, vad är det, kanske 88-89, när den här den så kallade Group SNE, som var sån här, en grupp japanska rollspelsfreaks, som bland, jag tror att de importerade Dungeons & Dragons, drakar och demoner till Japan. Och det var de som senare... Om man ska vara lite rollspelsnördig så är ju faktiskt inte Dungeons & Dragons och drakar och demoner samma sak. Det är inte det. Nej. Jag hade ingen aning om. Det är två olika spel. Ja, ja. Drakar och demoner är svensk producerat och Dungeons & Dragons är amerikanskt. Ja, jo. Ja, alltså det viktigaste som Group SNE gjorde sen i slutändan var kanske inte att de importerade grejer sen, utan de utvecklades till sitt eget spel, det som heter då det här Record of Lodoss War, Lodoss Senki, som sedermera blev då till en annan. Och det var ju ganska unikt då, för att om jag minns rätt så var det alltså, det var fortfarande bara så ett penna och papper-rollspel när det då sen då skrevs till anime, som blev då en lång OV i, jag tror det var åtta avsnitt. Eventuellt hade de gjort romaner eller åtminstone guideböcker till spelet först. Jo precis. Det är mycket möjligt att det fanns en sån grund. Och tittar man på då på Lodoss, det var ganska lustigt, för den blev ju ganska populär också bland animefans utanför Japan. Ja, alltså är man i vår ålder och var intresserad av anime i mitten och slutet av 90-talet, så har man ju sett Lodoss War. Jo. Alla gjorde det. Jo, jag tror det spelar in också. Åtminstone har hört den fantastiska slutlåten. Mm. Jo, det spelar nog säkert in också. Den kom ju på DVD. Alltså när DVD-formatet, alltså runt 98, var väldigt, väldigt nytt. Alltså när DVD-spelare var extremt liksom nytt. Så var det, jag tror det var en av de sen väldigt tidiga serier som kom på DVD. Och de släppte hela serien på en enda DVD. Så det var väldigt prisvärdig serie. Liksom. Jag tror det var, man köpte en DVD för 250 kronor. Oavsett om man är japan eller inte, det är inte en fråga om kulturskillnad, utan det är bara dålig fantasi. Ja, alltså ska man vara riktigt, riktigt krass så visst, den ursprungliga roten är nog kanske gemensam. Men ska man vara så kan man väl egentligen säga att det finns ju en gemensam rot i seriemediet också. Även seriemediet som det ser ut idag har ju också, vad ska man säga, både drag av japansk kultur men också influenser från utlandet. Så att det kan man ju säga, tycker jag, nästan som helhet för hela animebranschen i så fall. Hur menar du? Ja, alltså att jag menar att de influenserna som är gemensamma, eller de rötterna som är gemensamma, de ligger ändå så pass långt bak, tycker jag. Nej, men i fantasy så finns det, alltså serier har en lång historia i Japan. Fantasy har inte en lång historia i Japan. Ja, nej just visserligen. Men på grund av att fantasins historia i Sverige eller i Europa är ungefär 2000 år lång, medan i Japan är 30 år lång på sin höjd. Ja, alltså, vi måste ju reda ut begreppen. Det är ju high fantasy vi menar. Alltså fantasy är ju bara, alltså om man ska säga som genre, så är det ju bara man ska säga någon slags historieskildring med fantastiska inslag. På så sätt så är ju, jag vet inte, Rampo, alltså allt sånt. Alltså det finns ju en japansk fantasy-tradition, alltså spökhistorier, allt sånt. Det som vi snackade om i förra avsnittet. Ja, men det är ju inte fantasy så. För att... Nej, men du pratar om high fantasy. Det är den traditionen från Tolkien, till exempel. Fantasy. Ja, vad är det med det? Ja, nej, alltså fantasy har ju förut köpt. Du menar high fantasy, du menar tomtar och troll. Tänket som på så sätt blir ganska väldigt artificiellt i Japan, med tanke på att det är exakt vad jag menar. Och däremot finns det ju, som sagt, en fantasy tradition finns ju, som vi snackade om förra veckan, med, ja men så här, ja, det är samurajer och det kommer en ja men så här folklore monster i det. Ja, det är ungefär samma grej som Tolkien eller C.S. Lewis, att det är medeltid men med fantastiska inslag. Jo, men ska vi kalla det fantasy, så har vi inget ord att använda för fantasy. Ja, high fantasy kallas det. Men varför skulle det vara high fantasy och inte samurajer med spöken? Nej, men high fantasy är ett vedertaget begrepp. Uh-huh. Som det är fantasy om... också. Jo, men high fantasy är vedertaget begreppet för en tolken tradition. Ja, som exempel så kan vi nämna det andra stora begreppet. Vad heter det? Sword and Sorcery. Mm. Som är Conan Barbarian. Mm, precis. Och det ska jag säga till exempel Berserker mer enligt den traditionen. Sen just det japanska.
typ datingspel eller vad heter det? TV-spel. RPG. Ja, men för just den här ser ut som att det är ett datingspel, Eurogame liksom. För det är så jättemånga brudar och en kille. Så det är ju också en egen tradition. Jag skulle säga att fantasy i Japan är, det är inte förknippat med Conan, det är inte förknippat med Tolkien, utan det är förknippat helt och hållet med rollspel och kanske ännu mer RPG-spel. Det man får inte glömma, det finns en väldigt intressant intressant vinkling man kan göra här. Det är att om man säger att japansk high fantasy började med Zelda Final Fantasy till exempel, vad inspirerade till dem? Visst, det för rollspel, vi vet att Dungeons & Dragons kom till Japan på 80-talet, men det man inte får glömma är att den mest sedda filmen, utländska filmen i Japan, som hade spelat in mest pengar i Japan fram till Titanic mitten av 90-talet, var Dark Crystal, Den mörka kristallen, Jim Hensons film, som inte alls blev en jättesuccé i USA eller Europa. Alltså det är en kultklassiker, men i Japan så är den alltså massiv. Alltså den spelade in mer pengar än, om du säger, ja, fram till Titanic. Ja, men vilka filmer kom från Dark Crystal kom 1981, och vilka filmer kom mellan 1981 och 1997 när Titanic kom? Jo, typ E.T., Goonies, Terminator 2, alltså hur mycket stora amerikanska filmer. Gedens återkomst. Exakt, hur mycket stora filmer som helst. Men Dark Crystal spelade in mer pengar än alla dem. Och det måste, det gjorde en väldigt stort intryck på populärkulturen generellt i Japan och skapade mycket. Jag kan tänka, alltså när jag såg Dark Crystal tänkte jag, shit, hur fan var Shigeru Miyamoto och sett den här filmen? Fan var han inspirerad av den, Zelda. Och även första Final Fantasy. Nej, vet du vad de är inspirerade av? Dataspelet Dark Crystal från BPS. Alla japanska RPG:n härstammar från Dark Crystal, medan alla europeiska RPG-spel härstammar från Ultima och Sorcerian. Och det är också precis som filmen, så är Dark Crystal hos oss ett spel som ingen känner till, medan det i Japan blev en dunderhit. Ja, för att filmen blev så stor. Ja, det är mycket möjligt, men därifrån har alla Dragon Warrior, Dragon Quest utvecklats. Men det bevisar ju egentligen bara att RPGs, eller vad jag säger, fantasys historia i Japan är bara ett tunt lager. Så väldigt mycket estetik. Ja, precis. Och så har de kombinerat det med en estetik som inte har någonting med fantasy att göra. Nej, och skapat någonting eget. Det är därför något jag tycker eget och dåligt. Vilket man kan tvista om, men det är ändå en egen estetik. Som jag också kan bli väldigt nostalgisk för, eller väldigt liksom jag lockas av. Jo, alltså det finns ju, den förhåller sig mindre dogmatiskt till de här high fantasy-klyschorna som västerländsk litteratur och film alltid förhåller sig till, som blir väldigt tröttsamt. Jo, absolut, att det finns det är inga problem liksom. I dag kan de fortfarande prata med, de kan slåss med svärd och sen prata med mobiltelefon. Det är helt okej. Och det kanske inte är okej liksom om så här, om Legolas whippar ut sin iPhone eller något. Game of Thrones innehåller inte så jättemånga mobiltelefoner eller så här. Ja, nej. Inte kattören heller för den delen. Ja, och annars tänker man sig att om man nu vill ha någonting som är roligt och fantasy, så finns Discworld. Ja, jo, ja, för all det, men det är brittisk humor, herregud. Ja, jag vet, jag hatar fantasy och jag hatar Discworld, så det är lugnt. Jag hatar fantasy nästan lika mycket som jag hatar japansk fantasy. Ja, jag måste väl snarare säga att alltså jag är ju absolut ingen läsare av fantasy-litteratur. Jag läste väl Sagan om ringen när jag var 10 år. Men och det är väl ungefär där det slutade. Men jag finner samtidigt en slags lockelse eller en slags glädje i hur just vad ska man säga? Hur just man kan internalisera liksom en som vi har kommit fram till, en ganska ny, så att säga, tillskott ändå i det kulturella utbudet eller det kulturella medvetandet. Som sagt, det, om vi nu ska gå från Dark Crystal 81, så är det 30 år sedan. Och det har på denna ganska korta tid liksom kommit och blivit liksom sin distinkt egen grej. Det har internaliserats, eller det har japanifierats. Eller det har korrumperats, som man så vill, till att bli liksom sin eller det har blivit sin egna distinkta grej. Det håller jag också med om. Sen kan man ju ha olika åsikter om den, och jag har väl ingen preferens eller
Ja, jag har väl ingen så att säga, direkt förkärlek för fantasy-genren inom anime som sådan, men det är väldigt mycket upp till det individuella verket om det är bra eller ej. Jag spelar ju inte konsol-RPG:n idag på samma sätt som jag gjorde för ett tag sedan. Det är väl lite synd, men det har väl snarare att göra med att jag har sällan tålamod och tv-spel längre. Är det anime så ser det gärna, och är det bra så är det bra. Men jag tycker att det är nästan mest fascinerande i hur på 30 år så kan alltså en ganska vilt främmande utländsk kulturströmning liksom absorberas upp och förändras till någonting som är ganska annorlunda. Ja, fast jag måste säga att absorptionen har ju inte fungerat. Jag tycker ändå att den har fungerat. Jag skulle säga att det är ungefär som att, minns ni 1997 när GB lanserade barnglassen, vad heter den, Max eller någonting, som hade ett lejon som såg ut precis som Son Goku. Det är också så här, vi har absorberat Japans härliga kultur, Dragon Ball, och gjort till vår egen. Ja, men i grund och botten så har ingen blivit gladare av det, för vi har inte fått det som är bra, vi har bara fått ett lejon som ser ut som Son Goku. Vi har inte fått så här Adolf, eller vi har inte fått någon, vi har inte fått Berubar, utan vi har fått en glass med ett lejon. Ja, men det där handlar ju om bara om på en estetisk nivå liksom, på, alltså om du låter någonting utvecklas organiskt och ganska länge, så blir det någonting eget av det liksom. Jo, det är klart man kan diskutera om har det blivit bättre av att denna absorbering och internalisering har skett. Hade det kanske varit mycket roligare, hade vi sett mer intressant anime eller mer originell anime om vi inte hade sett den här process. Och det kan man ju leka med tanken, men det blir ju ändå en ganska svårt tänk-omtänkande som tror jag är väldigt svårt att sia i liksom, vad som hade gjorts om hade vi sett det liksom. Man kan ju också spekulera i tanken, hade vi överhuvudtaget sett de japanska konsol-RPG:n som var väldigt liksom dominerande inom konsolbranschen, i synnerhet under några år på 90-talet, hade de överhuvudtaget utvecklats om det inte hade funnits de här så att säga, influenserna från västerländsk fantasy. Det är troligt, eller det är möjligt, men det är inte ingalunda säkert. Jag tänkte säga på tal om det här, influera. Det finns sushi i Göteborg. Jag vet inte om det finns sån i Japan, men den innehåller typ Philadelphia, sån här ost, mjukost typ, och typ, ja, crème fraîche eller typ skagenrör och liknande. Och jag undrar, finns det i Japan? För det är jättegott faktiskt. Och då är det att sushi har blivit stort, och sen så gör man en lokal variant av det. Den, ja. Jo, jag har också sett sushi-recept med avokado, crème fraîche och lite nymalen svartpeppar. Och visst, alltså jag tror att här reagerar väl jag kanske ungefär som en västländsk konnoisseur av fantasy-litteratur skulle reagera. Man skulle skaka lite på huvudet och tycka såhär, ja, om man tycker det är gott liksom, men det är ju inte fantasy. Det enda gången jag sett en människa äta sushi med kniv och gaffel, då var också i Göteborg. Jag tycker det där låter som, jag har ett annat jättebra exempel på det där. Det heter kebabpizza. Det bästa av två världar. Ja, jo. Eller pizza, oxfilé, black and white. Överhuvudtaget så är pizza nog en väldigt internationell och en väldigt lokal maträtt. För pizza i Sverige har ingenting med italiensk pizza att göra. Åker man till Italien och beställer pizza blir man nog besviken. Åker man till Japan och beställer pizza så blir man lätt illamående. Du menar att i varken Japan eller Italien så kan jag, så finns det liksom förberedda burkar med bearnaisesås att köpa med sig när man köper pizza? Möjligtvis i Japan. Ja, alltså jag har ju käkat under stressiga perioder ganska stora mängder japansk pizzahatt. Fast Pizza Hut har ju inte heller något med pizza. Det är ju faktiskt också ett bra exempel. Så här, även i USA så är det svårt att hitta en riktig pizza. Okej. Okay. Ja, nej. Fast nu börjar vi snart komma. Jag tycker vi börjar glida lite från ämnet nu. Eller, fast, nej, japansk fantasy. Alltså ja. Det handlar ju om också vad som... Alltså, det handlar ju om också... Det där är också en precis samma grej. Man kan ta det som allegori till japansk fantasy. Att vad var det... Varför är japansk fantasy som den är? Jo, för att det var Dark Crystal som är en väldigt, väldigt ganska gullig. Den är mörk, men den är ändå ganska liksom gullig. Det är antropomorfa karaktärer, gullig och ljus fantasy jämfört med
jämfört med Tolkien till exempel. Det var det som förde fantasy, blev det är den stora fantasy, västerländska fantasyverket i Japan. Det är väl du själv som har sagt att Sagan om ringen nu efter filmerna, men innan filmerna så var väl Sagan om ringen, fanns väl Sagan om ringen knappt översatt till japanska. Nej, alltså den fanns väl förmodligen översatt, men den hade ju kanske inte läsarkretsen, det tror jag absolut inte. Och därför var det Dark Crystal som japanerna förknippade med fantasy, och det var därför Zelda blev som det blev, Final Fantasy blev som det blev, Dragon Quest blev som det blev, och där är vi idag. På samma sätt som var det, vilka var det som gjorde för det, vilka var det som har gjort pizza i Sverige generellt? Är det italienare? Nej, det är turkar, och därför är den som den är liksom. Men om man åker till Berlin och beställer en turkisk pizza så blir det inte heller som en svensk pizza. Nej. Det är väldigt förvånande där. Nej, men precis. Men det har ju blivit precis samma sak, att vadå, liksom, Dog Days är inte som Dark Crystal. Nej, men för att det har blivit någonting eget. Det är så kultur funkar, kulturutbyten och kultur. Det är så kultur liksom organiskt liksom blandar ihop sig och blir nytt. Liksom. Det är så det är. Ja, och om du jämför med en Dog Days med en Bernays pizza black and white, så är jag benägen att hålla med. Så långt upp på den internationella kokkonstskalan har den kommit. Eller snarare en sån här... en sån här skråmålspizza. Alltså att det är som en calzone, inbakad calzone. Fast i den så är det inbakad, alltså ett skråmål, alltså en hamburgertallrik med pommes inne i pizzan. Ja, alltså jag är väl kanske mer benägen att hålla med bearnaisesåsen och oxfilén som ändå existerar i verkligheten. Denna pizza existerar i verkligheten i Småland. Och då finns det pommes-tallrikar inbyggda i calzone. I en pizzeria nära dig i Nässjö. Jag väljer att förhålla mig starkt skeptisk till det. Men visst kan man ta det som en liknelse för att man anpassar det till vad den lokala publiken vill ha. Absolut. Och sen så marknadsanpassar man det, så man stoppar in lite till. Jo, givetvis. Jag tänkte, nu när vi börjar komma in lite på det här med Anne som går till våren, så tänkte jag, vi kan ju faktiskt ta upp ett annat exempel. Var det vi var inne på? Jag hade glömt bort helt och hållet det. Jag tycker vi kör en låt först. Jag tycker vi kör den här fantastiskt vackra låten som Iggy nämnde. Alltså, temat till Record of Lodoss War. Som kanske är den första riktiga high fantasy animen. Och jag tänkte kolla, Tim, har du sett om den? För att man minns det som en storslagen bra serie, men är det nu överhuvudtaget... Kan man överhuvudtaget titta på den? Jo, jag kollade om åtminstone tre första avsnitt av Lodoss. För inte så jättelänge sedan. Det vill säga för 5-6 år sedan, med andra ord. Den är ju väldigt alltså formelmässig. Alltså det är en ganska slätstruken 80-talsåv. Det är det. Jag tror att förmodligen om man är ett fan av västländsk high fantasy, då är det nog ganska roligt att titta på. Jämfört med Arslan då, som också är väldigt klassisk fantasy. Ja, det är ju skillnad till skillnad från just den Dark Crystal-influensen. Han som har skrivit den, som för övrigt är samma snubbe som har skrivit Galaxbögarna. Det måste ju varit väldigt inspirerad av västerländsk fantasy-litteratur snarare än filmer. Vi ska komma ihåg att den är väldigt mycket släktkrönika och sånt. I alla fall kom ihåg, jag har inte sett den sedan jag var tonåring heller. Men... Jo, alltså vi kommer ihåg att Arslan har ju inga egentliga uttryckliga, alltså den har ju inga så här övernaturliga inslag på samma sätt. Det är väldigt mycket historisk litteratur, även om det fast är en fejkad historia. Men det faktiskt, nu säger det, Galaxbögarna är ju också, det är ju egentligen bara en slags, man har tagit Gundam, infört hyperrymdsfärder och sen som man i detta pressat in på 10 volymer hela europeiska 1800-talshistorien. Ja, jo, precis. Så han är ju en historienörd framförallt. Jo, precis. Det faller inom facket historisk litteratur. Och det har ju väldigt gamla traditioner i Japan. Så man kan säga att egentligen grunden i all bra japansk fantasy är Sangokushi. Ja, jo. Ja, precis. Kinesisk litteratur visserligen då, men är det romansen med de fyra rikerna, eller? De tre rikerna. Alla de här KA-spelen, kan vi inte snacka om dem lite grann? De här väldigt spelbara spelen, ja, romansen med de tre rikerna. Jag skulle gärna spela lite av dem först, men för all del. Men jag ska väl säga att ska jag bli tvingad att välja... Eller ska jag göra någon slags objektiv bedömning av vilka är
vilka är de framstående verken, men jag är ändå lite tveksam till att kalla Ryssland för fantasy. Det man kan ju gärna göra det efter det, eftersom det är någon slags historisk medeltid, men det är ju snarare ett historiskt verk, trots allt. Men det är väldigt ahistoriskt eftersom det bara är kungadömen som aldrig har funnits. Ja, precis. Det är påhittad historia. Alternativhistoria. Nej, fast det är inte ens alternativhistoria eftersom det inte tar utgångspunkt i historia. Precis. Men måste det vara tomtar och troll för att vara fantasy? Nej, för det var high fantasy, men det finns ju historisk fantasy är ju också ett begrepp. Det är som Game of Thrones, den George R.R. Martin som har gjort en tv-serie nu. Den är ju mycket som Arisland, för att det handlar väldigt mycket om intriger med olika riken och krig och så. Men det finns ju övernaturliga element i den, men det är inte explicit. Det är inte så att alver springer omkring bland alla människor och det är drakar och sånt. Jo, precis. Arisland har ju också lite spådamer och lite häxkonster liksom. Men det är ingen... Det kan vi snarare se som en reflektion liksom, av vad dåtida människor liksom, kunde förväntas tro på. Men vilken är bäst? Vilken är bäst? Ja, jag måste ju säga att... För det var ju de två som fanns, de fantasy. Man tänkte, liksom, man lockade in folk, ja, men typ när man var liten och kände folk som brukar spela rollspel med oss. Bara, anime är asfett, så kom och kolla på det här. Lord of War och Arisland, det är fantasy, men det är tecknat. Om Rayoff känns som att titta på någon som spelar ett RPG-spel, så känns ju RGVEDA mer som ett rollspelsupplägg. Ray of Aiden, den är väldigt den japanska fantasy, alltså just den Dark Crystal-traditionen som vi pratar om. Ja, men vilken är bäst? Ja, jag måste personligen säga att jag rankar ju Gingei Densetsu alias Galaxbögarna. Ja, den räknas inte, det är inte fantasy. Nej, det är sant. Det är sant. Så vi måste ju också komma ihåg, alltså, det slår mig att just när det som Anders nämnde, att när jag var i min missionerande period runt millennieskiftet och gärna ville att så många människor som möjligt skulle se anime. Visst var ju Lodos en sån här sak som var lättfattlig för de som var intresserade av fantasy-litteratur och rollspel. En annan sak var ju Vision of Escaflowne, alltså Shoujo Kawamoris märkliga skapelse, som alltså var ju... Det är ganska kul att försöka se vad den liksom passar in i vad den passar in i diskussionen här. För att den är ju å ena sidan en ganska traditionell, så att säga, robotserie där alla robotarna är väldigt, så att säga, de är väldigt distinkta och spelar väldigt, så att säga, tydliga roller i handlingen. Och samtidigt som det utspelar sig i en alltså väldigt märklig fantasyvärld med liksom en rad olika riken då, där ett rike har drag av renässansens Venedig, ett rike har väl drag av ett vad ska man säga, tidigt industrialiserat England, ett rike har drag av ett väldigt tidigt historiskt Japan, och så är det en värld där dessa riken krigar mot varandra, och den har ju givetvis den har ju drakar och den har lite älvor och så vidare, men samtidigt intresserar den ju robotar i denna mix. Är inte den bara väl ganska mycket en fortsättning på Dunbine, det tänket som Tomino introducerade där? Jo, det kan man ju också se det som. Och man kan ju se det som en slags hybrid eller en slags fusion av dels, så att säga, av robotanime-tradition med fantasy-anime-tradition, och det kan ju låta som lite inbakt hamburgertallrik, men det blir en väldigt lyckad liksom. Det blir en mycket snygg synergi som blir mycket väl. Så rent objektivt är det där en fantasy, visst, men det är ju väldigt långt ifrån det high fantasy eller västerländsk fantasy. Det är så pass långt bort, och det är rätt långt bort från RPG-fantasy också. Så jag tycker inte att det är riktigt aktuellt om man ska diskutera. Det är liksom inte igenkännbart som fantasy längre. Jo, nej, men det är väl också ganska utmärkande för hela animediet att gränsen är ju oftast ganska flytande. Ja, men vissa saker ser man att de väldigt tydligt har siktat på att det här ska vara fantasy. Antingen att de är riktigt allvarliga och menar att det här ska vara fantasy, det ska inte stå för tolken efter. Och andra som är så här, det här ska vara fantasy, för det är roligt med drakar. Men som Ginsaga till exempel, som jag gillade väldigt mycket. Nu har jag inte läst böckerna, men jag har sett stora delar av den anime-version som kom för 2 år sedan. Den är ju väldigt high fantasy. Den skulle ju kunna mäta sig med mycket, i alla fall mycket västerländsk fantasy som hade kommit på den tiden. De böckerna är från sent 70-tal. Jo.
Så att den är ju mycket mer seriös, alltså mycket mer från en traditionell, ja men Conan-tradition. Jo, den har ju också lite drag av det här historiska skillnadet. Men nej, det är sant att Gwyn Saga, och den kommer väldigt ur tiden, alltså, för vi talar om en tv-anime som gick alltså 2009, började den gå. 26 avsnitt blev då, och den slut, alltså den, det är ju en ganska liten bit av en väldigt lång bokserie som man berättar. Men jag var våldsamt imponerad just därför att den var så att säga så ur tiden. Alltså det var en anime som visserligen gjort 2009. Den hade utan minsta problem kunnat göra 1999. Den hade förmodligen kunnat göra 89 också. Och den skulle inte, det skulle så att säga förmodligen sett så här ganska, vara ganska liten. Alltså det var en ganska intressant uppvisning i så att säga anime som inte är bunden av just av konventionen inom anime-mediet, utan som är ett troget och liksom ambitiöst försök att återberätta en litterär historia. Och det är inte det enda exemplet. Det finns ju det finns ju enstaka exempel på lite mer så här okonventionella och originella light novels. Det finns ju den här fast de flesta känns ju som grejer som bara blivit refuserade av en studio. Jo, precis. Men det finns den här Book of Bantora som gick nu ska vi se. Det var hösten 2009 om jag minns rätt, som också är en ganska så att säga okonventionellt gjord, och det är också lite svårt att säga vad det utgör. Alltså det är snarare någon form av ganska surrealistisk dystopi med fantasyinslag. Så att och det är roligast med att se sådana anime som jag kanske vill räkna Gwyn Saga som, alltså vad ska man säga, trogna anpassningar av litterära verk, det är att man får ju liksom, man blir lite påmind om att förvisso är ju anime väldigt mycket sina konventioner och allt sina genrer. Är möjligt inom anime. Men precis, men allt är fortfarande möjligt. Och det... Allt är möjligt i anime, men de glömmer bort det för det mesta. Ja, dessvärre. Det är ju lite synd. Då ser inte skogen för alla kattöron. Ja, jo, det var en träffande kommentar. Nu får vi faktiskt köra Adesso e Fortuna. Oh.
Och det där var ledmotivet till anime på 90-talet. Åh, åh, djur vad didligt. Vilket blandband fanns inte den inspelad på? Den fanns garanterat på mina blandband. Vänta, vad heter sångaren nu igen? Ja, alltså sången heter Cherry i credsen. Om minns jag rätt så är det alltså en tidig pseudonym. Det är Arayakino som sjunger. Hon framträdde under massa olika artistnamn på början av 90-talet. Och alltså det är lite kul för att hon är på något vis kanske nästan den ultimata doldisen inom anime-musik. I den avseendet hon skriver. Hon är otroligt produktiv och gör så väldigt många, och ganska ofta så hon gör så liksom karaktärslåtar till ganska små serier. Men är av ryktet att döma en ganska folkskygg människa, har inte så jättemycket. Jag hade ju lyckan att vara på en av hennes, hon framträdde ju faktiskt i Berlin och jag tror ju också i Paris i mitten på 2000-talet vid två enstaka tillfällen. Och hon brukar ha kanske en konsert om året i Yokohama. Och jag hade turen att vara där förra våren. Och det är ju ganska litet arrangemang, ungefär 500 personer. Så att jag ska inte svära på det, men förstår jag saken rätt så är det alltså Arai Akino som sjunger. Men hon framför inte den här låten när de har konserter då? Nej, när du säger det så gör hon faktiskt inte det. Hon brukar ju nästan alltid sjunga Voices från Macross Plus. Det har blivit lite av hennes signaturmelodi som hon sjunger på slutet av konserterna. Ja, inte det Maya Sakamoto? Nej, det var före hennes debut faktiskt. Hon debuterade ju faktiskt i samband med Escaflowne. Jo. Ja, åter till ämnet. Vi pratade om vårsäsongen. Nej, åter till fantasy. Tim sa så gjorde de ju faktiskt en superdeformed OAV av Record of Lodoss War några år efter både. För det kom ju, den här OAV:n kom ju som var 8 avsnitt. Och sen så kom det en tv-serie några år efter. Som Maya Sakamoto faktiskt sjöng låten till. Det är ganska många år efteråt måste det vara. Jo, det var 97 kom den, ja. Kom den serien. Vad hette den? Eyukishiden eller någonting. Den legendariska, eller den heroiska riddarens krönika. Ja, det är sant. Den fick fruktansvärt dåliga recensioner. Ja, precis. Jag tänkte på det. Alltså, för jag såg aldrig den. För till och med man läste i Animerika. Alltså, alla sågade den verkligen. Jo, precis. Det var så att folk gillade. Jag tror att förmodligen har öppningslåten blivit mer diskuterad. Och förmodligen mer lyssnad på än vad själva serien som den var öppningslåt för har blivit sedd. Så att, det är lite svårt att säga eftersom ingen har sett det. Så det är lite svårt att säga vad den passar in i diskussionen. Men en annan bit av Lodos temat var ju den här märkliga superdeformerade saken som kom. Jag kan inte säga, den kom väl då någonstans mellan tv-serien. Den kom ju före tv-serien men efter original-OV:n. När alltså detta liksom, detta väldigt ortodoxa fantasy, ortodoxa västerländskt influerade high fantasy verk plötsligt gjordes till en så här hoptryckt superdeformerade liksom figurer. Och för att det är er som är födda på 1990-talet så kan vi kan vi förklara att superdeform var lite som 90-talets version av Moe. Det var en trend som alla hoppade på och som mig veterligen inte är superpopulär idag. Ja, alltså estiken som sådan finns ju kvar. Ja, självklart, alltså det gulliga och sådär. Men ja, men precis. Ja, också det här att man tar fem huvuden höga figurer och trycker ihop dem till två huvuden höga figurer. Det ser man ju lite så här då och då i manga, numera speciellt från tecknare som började teckna över den tiden. Men det här konceptet att man gör en hel serie som bara består av två huvuden höga figurer. Alltså de första SD, så här special SD-versionsserierna eller OV:erna kom ju ungefär samtidigt som Tom Jerry Kids och Muppet Babies och sånt i västerlandet. Ja, jo. Det var, jag ändå så som ser ut som en tanke. Jag hoppas att det var, jag tror faktiskt det var ett sammanträffande mer eller mindre. När jag tänker efter så heter ju den här, vad heter den? Det heter Lodos, nej vad heter den? Lodos Jimayoko så. Welcome to Lodos Island heter den här SD-OV:n. Det går säkert att leta efter den på YouTube. Men det är en ganska, vad ska man säga, det var en ganska drastisk svängning när man tänker efter att man gick från detta liksom, detta väldigt ortodoxa fantasyverk som inte kändes så, det är klart, vad ska man säga, där influenserna från Tolkien och västerländsk high fantasy var otroligt tydliga till att göra den här märkliga spin-off-HV.
Och lite av det kan förklaras att det gjordes väldigt många märkliga OVR på 80-talet. Alltså det finns ju så mycket konstiga OVR som skulle vara helt omöjligt att finansiera idag. Som en sån här på 111 avsnitt om ett, en regims uppgång och fall i rymden. Jo, för all del. Det skulle nog vara också ganska... Det är möjligt att den skulle nog blivit en 13-avsnitts tv-serie som skulle bli nere ganska fort. De gjorde ju Titania för några år sedan. Det är ju bara en fortsättning. I alla fall spirituell fortsättning på Galaxbögarna. Det är sant. Den blev faktiskt 26 avsnitt i dess... Det är lustigt för att jag såg den och den slank förbi. Alltså ganska obemärkt. Det går inte komma ifrån att alltså, Gingay Densetsu hade ju någonting i sig som var... Som var, alltså den var ju inte bara liksom sin originalberättelse. Arslan är förstås en bra anime, men det är en bra anime för att det bygger på en väldigt, väldigt bra originalberättelse. Green Saga var jag benägen att säga. Det är också väldigt välgjort hantverk, väldigt gott hantverk. Nu har jag inte läst original, men man får känslan att de är ganska trogna originalets anda. Men jag tror att Galaxbögarna tillförde kanske någonting nytt som inte riktigt fanns i original på samma sätt. Du vet, alla bra röstskådespelare som var aktiva i Japan under den perioden. Jo, den har ju ett väldigt enormt persongalleri. Och man kanske får, alltså det är ju en sån här svaghet när man läser böcker med väldigt stora persongallerier. Att det, om man inte är en väldigt engagerad läsare så kan det vara lite svårt att bygga upp, liksom, att låta alla figurer som passerar förbi får riktigt liv i sin fantasi. Fast nu är den här bokserien lika lång som tv-serien, så... Jo, men och det är kanske det som används för känns att alla figurerna blir liksom väldigt levande. Och det, när man har ett persongalleri på, vad är det, 120 mer eller mindre återkommande figurer, så är det ganska bra om de alla, så att säga, har en egen röst och ett eget ansikte. Ja, för det är ju sant att redan... Jag har inte läst långt i Galaxbögarna, men redan i början av första romanen så beskriver de ju hur olika amiraler ser ut. Det sätter sig ju inte lika mycket när man bara får höra att någon är smal och har ett R på ena kinden än när man ser honom stå där framför sig. Men om vi ändå är inne på fantasy så kommer jag att tänka på, du nämnde tidigare Tim, vad heter den? Den från 90-talet av Kawamori. Jag ska flåna, ja. Att den kombinerade mecka och fantasy. Men det gjorde ju Sunrise långt tidigare med Galliant. Jo, jag har faktiskt, jag känner till, det har du helt rätt i. Men jag har faktiskt inte sett den. Men det började ju som en klassisk här. Det var en gång ett kungarike där en kung, rättmätig kung, bodde med sin kloka drottning och så fick han en son. Och sen så anfaller den där cyborgmonstren, det här medeltidsborgen. Och så tvingas så här kungasonen gå under jorden och bli uppfostrad av så här jalen eller någonting. Tills han en dag hittar en robot begravd i marken. Och det är ju faktiskt en rätt spännande så här alternativ fantasy som utspelar sig i rymden. Där när uppstått den här medeltidskulturen ovanpå en tidigare försvunnen civilisation som var mycket mer avancerad. Jo, och det alltså det finns ju någon slags, jag måste säga att jag har bara rent personligen en ganska djup så här fascination över just konceptet man hittar forntida så här dolda robotar eller dold så här teknologi, eller man gräver upp en så här en mecka, eller man, du vet, när människan börjar liksom kommer i kontakt med främmande teknologi som de egentligen inte ska ha tillgång till. Makros kör ju det konceptet. Ja, nu förlåt annars att jag lyfter det ur. jag vill minnas att den här Orgus Oven som gjordes också, som släpptes Orgus 02. Jo, precis. Har ju också ett lite liknande koncept att de gräver upp förlorade vapen. Gorg är ju egentligen en robot som dyker upp på en vulkanö som dyker upp ur havet efter x antal 10 000 år. Idion är väl också det? Idion är nog det bästa exemplet på det. Även fast de ser ut som en brandbil. Fantastiskt vad de kunde i tidigare civilisationer. Det finns ju en fantastisk scen i den här fantastiska mangan överhuvudtaget, Gundam Sose. Om när de ska de har så här avstämningsmöte inför den nya serien. De har fått så här redan designen på de här tre bilarna som Gatta gör till en robot. Och alla tänker så här, tittar på de här produktionsskisserna. Jaha, då är det efter så här Gundam. Då ska vi börja och göra så här jävla tecknad reklamfilm för leksaker igen. Och så kommer Tommy in och säger, mina herrar, det här är artefakter från den sjätte civilisationen.
Va? Och enligt vad jag har hört så gjorde Tommy mycket som hände i Ideon gjorde han enbart för att göra sig ovän med sponsorerna. Och för att arbeta med så här, han hade fått sämsta möjliga byggsten att arbeta med. Tre fruktansvärt fula bilar. Och så gör han något ännu fulare av det. Ja, men för det är så himla konstigt om man hör om vad Ideon handlar om, att det är en antik robot från en svunnen tid som kan förinta världar, och sen när man ser bilden på den här transformen som ser ut som tre bilar, och den där mikrofonfrillan som styr den. Ja, precis, det är väldigt svårt att få de där två grejerna att funka. Jag tänkte, ska vi göra ett försök och se om vi kan spåra källan just till det här konceptet att förbjuden och bortglömd liksom, vad ska man säga, preapokalyptisk teknologi grävs upp och används för att alltså typ alla Atlantis-berättelser någonsin. Ja, och väldigt mycket både scientologerna och raelianerna bygger ju på övertygelser om att rymdvarelser var på jorden innan och sen så sagt de därifrån, eller att de blev, du vet, de utrotade sig själva etc etc. Jo, det är klart, det finns ju bara alltså, även utanför alltså, vad ska man säga, litteraturen och fiktiva berättelsernas värld, så finns det ju en rad så här, mänskliga aktiviteter som säkert ger anledning att tänka på att vad händer om vi kan ju ta det här med slutlagring av avfall som ska lagras i 100 000 år. Och det är väldigt uppenbart att det föder ju en slags fantasi om att säga, vad gör vi om någon hittar det här om 50 eller 60 eller 70 000 år? Vet du vad man gör? Det är väldigt coolt, det här är lite off topic, men de bygger stugor på de här ställena och gräver ner atomgrejerna. Och sen har de en guide för folk som inte kan läsa eller skriva vad det är för någonting. Så de med hjälp av bilder kommunicerar att det här går inte nära det om det är sprucket liksom, för då dör man. Jo. För att, eftersom man kan inte förutspå vilka det är som kommer hitta det här. Men angående det här gräver upp gammal teknologi. Biblioteket i Alexandria. Ja. Det är också jätteklassiker att det är ett jättestort bibliotek som brann ner. Sen under medeltiden så kunde man hitta så här glömda böcker från den. Och det var jättehyperteknologi i jämförelse med vad man hade. Men om man ska ta det från i fiktionen, vad det är, för det är intressant om det finns som man kan spåra det från. Jo. Och inte bara gemensamma kulturella grejer. Jo, nej, men det är ju väldigt, väldigt väsentligt att civilisationen har ju redan gått genom ett så att säga, imperiesammanbrott och genom en mörk medeltid och sen genom en renässans. Så att det är ett skeende som vi kan se i bara människans historia. Vi pratar ju för bara några avsnitt. Den västerländska civilisationen. Ja, jo, precis. Ja. Vi pratar ju för bara några avsnitt om Jig. Som också säger att, vad heter hon nu? Hon som grundade när järnålders Yamatai Okoku. Jo. Kommer tillbaka från underjorden för att erövra Japan som rättmätigt tillhör dem. Ja, precis. Är det Himiko-den som du tänker på? Nej, det är inte Himiko. Himeka heter hon, men det är Himiko. Jo. Och likaså så gjorde de ju den här serien Acrobunch några år senare som handlar om i framtiden där man kan så här, bedriva jordbruk på havets botten och allt är möjligt av svävarbilar. Så finns det en man som är ensamstående man med hans fyra barn som alltid har drömt om att någon gång åka runt och utforska för en arkeolog att leta upp det här sägenomspunna försvunna civilisationen Kvastika. Och så visar sig att Kvastika fortfarande finns, eller snarare det finns en mycket gammal civilisation som heter Goblins som bor under jorden, och nu ska de äntligen ta och leta reda på Kvastikas krafter. Av någon anledning så slår de till mot den här mannens undervattenshus, men han räddar sina barn till en arkeologisk undersökningsrobot så att de åker runt jorden och undersöker olika så här inka pyramider och sånt. När jag tänker efter lite bara så det blir väldigt uppenbart att en av de allra starkaste så att säga, interna influenserna på animindustrin tog ju tid upp. Alltså Hayao Miyazakis två första riktigt stora filmer, eller de två första filmerna som Studio Ghibli i alla fall, tog ju upp just det här konceptet. Alltså den här gudasoldaten i Nausicaa som har kapacitet att förstöra världen som växer upp i slutet av den norska filmen. Och även Lapta har ju precis samma koncept, att det finns en stor svävande ö som är kvarlämnad
av en forntidig civilisation. Så att det är nästan förvånande konceptet att det inte blev ännu mer förekommande än vad det egentligen är. För det är ju väldigt, det är ju väldigt fascinerande. Men det är ganska kul att se också att jag börjar undra om vi har några så att säga, direkta paralleller. Nu är inte jag någon jättestor kondissör som jag sa, varken västerländsk science fiction eller fantasy. Och det är klart, jag har väldigt svårt att tro att konceptet inte skulle vara använt. Men det har ju varit så att säga, när jag tror att vi lägger ihop pusselbitarna, så ser vi att det är ju faktiskt väldigt så att säga, starkt etablerat. Eller var det åtminstone under en lång period på 80-talet. Jag försöker fortfarande komma på något litterärt, för det borde finnas någon Jules Verne eller liknande. Japan, jag kom på, de har ju Mu-legenden. Det är alltså deras motsvarighet till vad heter det, Atlantis. Men jag vet inte om de har några super, om de är superteknologiska. Vadå, Mu-legenden är väl inte japanska alls? Jo, de finns utanför Japan. Tror de, ja. Men Atlantis ligger ju också i Mälaren, du vet också alla. Jo, nej, vadå Mu-legenden? Vadå, finns den över hela asiatiska? Och Corto Maltese besöker ju Mu. Ja, men för vad jag vet så är Mu en japansk så här, motsvarighet till Atlantis. Och den är också så här, typ lika gammal som Egypten. Och jag har sett bilder från undervattensbotten. Jag vet inte om de här är äkta eller om det är något rättsavrisk skit. Och det handlar om att det finns en civilisation under Japan som troligtvis har så här, åkt ner på botten när det blir vulkanutbrott. Men det är ju underjordiska kungariket. Det är de som slår till i när Tatsunoko-serien Go Upper Five Godam. Mullvadsriket. Jag vet inte, de ligger på havets botten. Nej, i och för sig, det är sant. Det måste vara något annat. Jag kom faktiskt på ett exempel i västerländsk litteratur jag tänkte efter, och det är ju den här, vad heter hon? Ja, just, vad heter människan? Ja, han som har skrivit Möte med Rama. Och han som har skrivit Arthur C. Clarke. Ja, precis. Ja, nej, som sagt, namedroppa SF-författare är inte min starka sida. Den utforskar det temat lite grann. Och jag är övertygad om att det finns fler exempel. Men det är ju faktiskt en trend under... Man måste ju säga att Idions främsta förebild är år 2001 av Clark. Okej. Okay. Jo. Ja, jag tänkte ju säga det. 2001 kanske det är. Ja, det var jättelänge sedan jag såg den. Jag fattar inte riktigt vad det handlar om. Men är det inte så att de hittar en sten i början, en obelisk, och så hittar man på månen. Och det är då de förstår att de ska åka till Jupiter. Jag tror att det handlar om så här apor eller någonting. Börja med apor, sen så tror jag att så här, det är en astronaut som hamnar på apornas planet och så upptäcker att aporna bor i New York. Men jag minns inte riktigt, jag somnade mitt i filmen. Alltså, jag vet inte, apornas planet, visst den första, det är ju, den är ganska bra. Men jag föredrar den femte, är det tv-serien som kommer efteråt? Ja, vi ska väl hålla oss till anime, är väl tanken med detta radioprogram. Jag tänker mer så här, det är mycket läskigare med apans planet. Att ja, det är en väldigt liten planet. Apan jagar dem. Jag tänkte faktiskt byta ämne radikalt och utforska lite mer av vårens nya intressanta tv-serie. Jag måste säga att för er som läser Shonen Ace eller har lite koll på manga som och därmed så har vi nått vår speltid för det här avsnittet. Tack för att du medverkade, Tim. Och tack Häger och tack Antila och inte minst tack mig själv. Och jag tror att någon önskade sig en andra låt från Lodos. Intressant, Antila. Gör den där Kiss-låten. Nej, Kiseki no Umi. Alltså Kiseki. Av samma sånger, Aki no... Nej, det är Maya Sakamoto. Kiseki no Umi av Maya Sakamoto. Då kör vi den. Och så hörs vi alldeles strax igen i Anime Radion avsnitt 34.